Varmt välkomna till Uppsala universitet allihopa och till fakulteten för teknik och naturvetenskap. Idag har vi ett informationsmöte för företag och organisationer som vill göra projekt tillsammans med ingenjörsstudenter vid vårt universitet. Ni kommer att träffa lärare här idag som har projektkurser och få mer information om studenternas bakgrund, om projektkursernas upplägg och hur ni kan komma in via projekt med projektförslag. Och det här kommer antingen kunna ske via något som är en portal vi har som heter studentkraft.se eller via direktkontakt med våra kursansvariga. Och hur kommer varje kursansvarig tala om hur de helst vill vara i kontakt? Vi kommer även att skicka ut efter det här seminarieserien som är idag och imorgon över lunchen kontaktinformation till alla våra kursansvariga, till er som är med här idag. Ni är välkomna att ställa frågor när som helst under den här kommande timmen i chatten. Vi kommer ha en Q&A-session i slutet där vi tar de här frågorna. Men det är också så om ni ställer till alla i chatten så kan också kursansvariga se och kanske adressera dem under tiden. Så att de här två luncherna som vi har nu så kommer ni att få höra om kurser för civilingenjörsstudenter som vi kallar för självständigt arbete. Och också examensarbeten för våra högskoleingenjörer. Det är 13 kurser. Idag så kommer vi att få höra om 6 stycken kurser. 5 minuter för varje kurs. Det kommer vara informationsteknologi, STS energisystem, energisystem, teknisk fysik och det här är och elektroteknik och det här är civilingenjörsutbildningar. Och i slutet har vi också elektroteknik för högskoleingenjörsutbildningen. Imorgon så är det 7 stycken kurser som kommer presenteras under 5 minuter vardera och det börjar upp med miljö- och vattenteknik, kemiteknik, materialvetenskap, molekylär bioteknik, medicinsk teknik, maskinteknik och byggteknik. Och de 3 sista av de här är högskoleingenjörsutbildningar imorgon. Så nu, innan vi släpper på våra kursansvariga så kommer vi få några inledande ord. Och då kommer det från vår prodekan för utbildning vid vår fakultet, Cecilia Johansson. Men också från verksamhetschef vid Stunds Life Science, Björn Arvidsson. Så jag vill välkomna Cecilia först att komma in och säga några inledande ord. Tack så hemskt mycket, Lina. Det här när det gäller projektarbeten, självständiga arbeten och examensarbeten, det är ju en av de stora möjligheterna för våra studenter att verkligen få prova på sin kunskap och att verkligen få den här förankringen ut till yrkeslivet ser vi som väldigt viktig. Så att den här presentationen som våra programmans kursansvariga gör idag är viktig för att vi ska få den här länken mellan oss på universitetet och ut på företagen. Så att studenterna kan få testa på vad innebär det att tillämpa de kunskaper och färdigheter som de har på riktiga problem. På problem som ni tycker att våra studenter ska få lösa åt er. Så att få testa på vad innebär det att jobba ingenjörsmässigt med olika typer av problem. Så att vi ser det här som jätteviktigt att ni från företagen får möjlighet att komma in med förslag på saker som våra studenter kan få sätta tänderna i så att säga och att lösa åt er. Tack Cecilia. Björn, företagsbiten, vad säger du? Välkommen in och dela tankar runt vikten av att jobba med ingenjörsstudenter för ett företag och en organisation. Ja, förlåt, vilken bit. Björn Arvidsson. Jag tänkte inte på att vi hade namnet här. Förlåt. Björn Arvidsson, varsågod. Ja, men superbra, tack. Björn Arvidsson heter jag, jobbar på Stunds, framförallt inom Life Science-avdelningen. För er som inte känner till Stunds så står det för Stiftelsen för samverkan mellan universiteten i Uppsala, näringsliv och samhälle. Och beskriver ganska väl vad vi gör för någonting. Vi är en oberoende stiftelse, men vi har stiftats av regionen, kommunen, båda universiteten i Uppsala och näringslivet har också en representation i vår styrelse och ledningsgrupp genom Handelskammaren. Vårt syfte är då att skapa samverkan mellan offentliga och privata aktörer för att det ska leda till en kunskapsbaserad och hållbar tillväxt i Uppsala län i första hand. Men vi jobbar även nationellt och internationellt och då mycket för att göra Uppsala attraktivt
för talanger, investeringar och eventuella etableringar och liknande för att life science ska bli bättre. Det här med studenter är ju en otroligt viktig fråga, för det har att göra med hela kedjan genom systemet, där vi vill ju såklart att Uppsala ska anses vara en stad där karriären tar fart. Och då är det ju också viktigt att man, när man pluggar eller är student, också ser vad det finns för alternativ hos arbetsgivare i Uppsala. Och det kan ju vara dels de traditionella man tänker på, men vi vill ju också visa upp en bredd av vad det är för typ av arbete man faktiskt kan jobba med när man kommer ut ur universitetet på något vis. Men vi vill ju också säkerställa att företagen förstår och ser att det finns ett värde i att ha instegsjobb där man faktiskt kan ta in personer som kanske inte har så mycket arbetslivserfarenhet. Och där tror vi att praktik är kanske nyckeln till mycket av det. För det är ändå så här, om man bara tittar på ett CV på en person som är student eller precis kommit ut och tagit examen, ja, men då kanske man inte blir superimponerad och då väljer man lätt bort det. Men samtidigt så vet vi alla som har jobbat med praktikplatser eller handlat det eller liknande, när man väl har jobbat med en person så har man lärt känna den ganska väl och man ser dess potential och kan mycket väl se att den här personen kan utvecklas till någonting väldigt, väldigt bra och skulle kunna göra stor nytta här, trots att det CV kanske inte är så imponerande. Och det är lite den känslan som vi tror att man vill, kan uppnå mycket mer i Uppsala genom att koppla ihop arbetsgivare med studenter och lärosätena. Och det här blir ju ännu mer viktigt. Vi hoppas också på att man som arbetsgivare, och det gäller ju även oss då, som kan ta in studenter antingen under den tiden de gör praktik eller när de är färdigutbildade, att man också kan ge dem uppgifter faktiskt där man tar tillvara på det de har lärt sig eller den perspektivet som de kommer med. Och det här, vi ser ju stora förflyttningar. Inom life science till exempel så ser vi en tydlig förflyttning, precis som i många andra sektorer, mot en tydligare digitalisering, automatisering, robotisering. Och då kanske det är så att det är andra kompetenser som behövs än vad man tidigare traditionellt har tagit in. Och när det gäller då praktikplatser så här är det ju spännande, precis som Cecilia säger. Då skulle man ju verkligen kunna ta in studenter som tittar lite mer utmaningsdrivna projekt. Som man inte är jätteberoende av resultatet sådär, som man skulle göra om man skulle anställa en person. Men du kan fortfarande få väldigt spännande resultat och perspektiv utifrån det. Och där vill jag uppmuntra er så mycket som möjligt att faktiskt tänka till att inte bara ha en student, ett par händer och ett huvud, utan också faktiskt på riktigt ta tillvara på och låta dem få tänka lite fritt för att experimentera lite och se hur man kan ta tillvara på de förändringar som vi ändå ser i branschen vi befinner oss i. Men det viktigaste av allt är att vi får ihop den här kopplingen och att vi, våra studenter också ser Uppsalas näringsliv och arbetsliv i stort som en plats där man faktiskt, som gör att man kan stanna kvar i Uppsala efter sina studier. För vi vill att Uppsala ska vara staden där karriären tar fart. Så. Och det här diskuterar jag gärna hur länge som helst. Och jag hoppas själv på att engagera studenter i diverse koncept framöver. Men jag hoppas att ni också ser värdet av det, ni som kommer från arbetsgivarsidan. Tack så mycket. Lina, får jag tillägga? Absolut. Ett sätt för oss att underlätta för er på företagen att komma i kontakt med oss är ju studentkraft.se. Så att precis som Björn sa, ni kanske inte alltid vet vilka studenter det är ni vill ha tag på. Så att ni kan jättegärna formulera lösa problem som Lina och vi kan hjälpa till med att matcha ihop med vilka studenter tror vi skulle vara bra studenter för att lösa just ert problem. Så att studentkraft.se fungerar för exjobb, för självständiga arbeten och för olika typer av projektarbeten. Så att om ni inte vet vem av alla ni vill prata med så kan det vara en inkörsport. Det stämmer bra, och vi pratar gärna med de alla kursansvariga som ni kommer träffa idag är ju vi i kontakt med också för att titta och hitta när det kommer in projekt via Studentkraft. Det är dags att börja få höra om det content, om det där. Vad är våra kurser nu? Och först ut idag så kommer vi få träffa Björn Viktor som har hand om självständigt arbete för informationsteknologi. Välkommen Björn Viktor. Tack. Jag tänkte prata om självständigt arbete i informationsteknologi. Det här är då civilingenjörer som går i trean på sitt femåriga program. Och jag har jobbat de senaste ganska många åren nu med industrisamarbeten. Jag kräver att studenternas projekt har en extern intressent. Och det varierar mellan små företag, stora företag och även kommunen och Akis och så, samhällsfunktioner. Och faktiskt också
även om det hör till undantagen, universitetet. Så jag tänkte prata lite grann om formerna för den här, de här projektarbetena. De börjar i, det här går under andra halvan av våren. Så det är ungefär 8 veckor som de har på sig att jobba i sina projekt. De jobbar i grupper om 4, i undantagsfall 5 eller 3, beroende på. De har alltså, om de är 4 studenter så har de ungefär 4 manmånader som kan läggas på de här projekten. Det är, de lägger också en hel del arbete på att lära sig skriva, att faktiskt skriva och att presentera. De gör en liten video mot slutet och en demo. Och jag söker då externa intressenter till de här projekten. Och det som behövs förutom en bra projektidé, det är att man kan stå för användarbehoven. Vad är det man vill ha? Vad finns det för ramar eller krav kring de här projekten? De ska vara självständiga, men det ska fortfarande finnas ramar och krav. Man måste vara ett bollplank, speciellt i början, för att testa deras idéer och ge konstruktiv feedback på de här. Naturligtvis om projektet går ut på att vidareutveckla någon bit av ett system hos er, så behöver man ge information och dokumentation och kanske data för att de ska kunna genomföra sina projekt. De här projekten behöver då vara, det här är ju inte bara ett projektarbete, utan det är också ett självständigt arbete som kan fungera som kandidatarbete. Så att det behövs en generaliserbar problemställning. De ska göra teknisk utveckling, så det funkar inte med bara ett bara. Men det funkar inte med ett rent litteraturprojekt eller intervjuprojekt eller någonting sånt, utan de behöver göra teknisk utveckling. De måste också kunna anknyta sina projekt till de globala hållbarhetsmålen. De är ganska många och ganska breda, så att det är sällan några problem. Men det måste finnas en sån botten i projektet. De gör typiskt prototyper. Precis som Björn var inne på, så gör de kanske inte de här färdiga produkterna. Även om de ibland gör fantastiskt bra system som dessvärre inte alltid går vidare till produkter. Men de gör prototyper, de gör proof of concept saker. Och några exempel på områden där de tidigare år har gjort projekt är, dels är det väldigt populärt att göra appar, men inte bara appar. De gör inte så mycket appar i sina studier, så det är nog en av orsakerna till att de gärna vill göra det i de här projekten. Men sen jobbar de med de här, en mängd olika saker. Det är många som jobbar med användargränssnitt, visualisering, användbarhet. Navigering är en återkommande sak. Gamification. På senare år också NLP och åtminstone användning av machine learning och AI. Databaser förstås. Robotstyrning har också förekommit. Så det är en väldigt bred studentgrupp. De klarar av mycket, även om de bara går i 3. Här är en länk till en lista över rapporter från tidigare år. Den finns också på min sista slide som kommer här. Om ni vill jobba vidare med mina ingenjörer, så kontakta mig gärna och bolla idéer. Så kan vi trimma in dem så att de blir bra för just mina studenter. I februari så har jag en träff där externa intressenter får komma och pitcha sina projekt, så att vi kan matcha intressen mellan studentgrupper och externa intressenter. Sprid hemskt gärna det här till andra också. Vi är inte så många här idag, men man pratar med varandra, mejlar varandra, så blir det ännu bättre. Och den här QR-koden, om ni hinner, så kan ni plåta den och komma till den här listan över tidigare projekt. Tack ska ni ha.
Sen vet jag inte hur vi gör med frågor och sånt där. Lina får bestämma. Vi kommer att ha en Q&A i slutet. Ja. Men det går också att skriva frågor i chatten kontinuerligt om man har. Då tar vi nästa kurs in. Tusen tack Björn. Föredömlig tidhållning. Kanon. Nästa kurs som kommer in är STS, energisystem. Och det är Magnus Åberg som kommer presentera idag för kursansvarig Joakim Widén. Varsågod Magnus. Ja, tack ska du ha. Jo, precis som du sa så är jag ju faktiskt inte kursansvarig utan jag är här och representerar kursansvarig Joakim Widén som inte hade möjlighet att delta i det här. Men jag tror att jag ska kunna ge en ganska hyfsad bild av den här kursen i alla fall. Jag har jobbat med den under ganska många år som lärare och handledare så att jag ska nog kunna leverera någon form av bild av hur kursen ser ut. Det här är alltså, handlar om självständigt arbete inom system, teknik och samhälle, inriktning energisystem och den går i årskurs 3, period 4, det vill säga senare delen av våren för STS-studenterna. Och jag hastar vidare här eftersom tiden är ganska knapp så det kommer gå rätt så fort genom den här presentationen då. Men i korthet så är det här alltså en projektkurs där studenterna jobbar med frågeställningar eller projekt inom energisystemområdet. Och det viktiga är också att de då har ett företag eller någon form av myndighet till exempel som en beställare av de här projekten. Och utöver det så har de också handledning då från universitetet och i slutändan så kommer de att rapportera sitt projekt i en skriftlig rapport och även göra en slutredovisning. Och både rapporten och slutredovisningen är på engelska vilket är ett krav från programmet. Vi som har jobbat med att ge den här kursen då, det är framförallt ett antal forskare, vi är ungefär 10 stycken som ingår i en grupp som kallas för Built Environment Energy Systems Group. Och vi jobbar till vardags då med forskning, socioteknisk systemforskning egentligen om energi i den byggda miljön på olika sätt. Och vi har lite olika profileringar vi som ingår i den här gruppen. Men man kan väl säga att hela den här kursen och projekten på olika sätt relaterar till och formas av den forskning som vi också gör i gruppen. Så det finns en ganska stark forskningsanknytning i den här projektkursen också. De här projekten då, som jag sa, de utgår från någon form av energirelaterad problemformulering eller frågeställning. Som rör energisystemet oftast kring den byggda miljön. Studenterna använder någon form av kvantitativ metod för att göra en energisystemanalys och lösa det här problemet. Eller svara på de frågor som är uppställda i projektet. Och de utvärderar det här systemet som de tittar på och sen så analyserar också ganska mycket hur det system de undersöker samverkar med omkringliggande system i samhället, både andra energisystem men det kan även vara icke-energisystem som de undersöker i den aspekten då. Företagskopplingen är viktig. Alla projekt har en kontaktperson, antingen från ett företag eller någon myndighet. Och kontaktpersonen då, som jag sa, agerar beställare och har som uppgift att tillhandahålla data, godkänna projektplanen, ordna eventuella studiebesök och så vidare. Nu får vi se hur det blir med det den här våren. Men det viktiga är ju att de är med och definierar projektet och godkänner projektplanen och sen finns där för att bolla idéer, lite grann som Björn pratade om när det gällde den förra kursen också, att det är ganska likt vad man förväntar sig av beställarna här. Men att tillhandahålla data är ju också en viktig sak i det här för att studenterna ska ha någonting att jobba med. Och projektförslagen, de formuleras tillsammans med företagen och beställarna och vi som är i forskargruppen då, så att man ska få en bra anknytning åt båda hållen. Exempel på tidigare projekt som har genomförts, här är några stycken. Självförsörjning av solel tillsammans med Herrljunga Elektriska. Design av tariffer för elbilsladdning med Solelia Green Tech. Effektbaserad prissättning med Upplands Energi och Stuns.
systemlösning för klimatsmart bostadsområde med ett företag som heter Atkins. Vi har också haft väldigt många projekt tillsammans med Uppsala kommun på olika sätt. Även olika kommunalägda bolag som till exempel Sportfastigheter eller Uppsala Hem har haft projekt med regionen, också ett vanligt beställare av projekt i den här kursen. Exempel på respons då från studenterna, vad de har gillat med den här kursen, så är det verklighetsanknytningen central. De gillar att få fördjupa sig i ämnen som de finner relevanta och intressanta. De tycker att det känns kul med ett seriöst arbete och där man har kontakt med företag. Och kul att få skriva rapport som någon eventuellt kan ha någon form av nytta av. Och att det är värdefullt att de får själva planera och ta ett eget ansvar kring projektet. Så, där var jag klar. Och om ni har frågor, kontakta inte mig, utan kontakta Joakim Widén som är kursansvarig i första hand. Om han inte svarar så kan ni kontakta mig. Ja. Tack. Lina, du är mutat. Ja, de började här. Nu börjar vi om då. Tack så mycket. Ska vi se, här vi ser en där. Nästa kurs som vi ska stifta bekantskap med är självständigt arbete i energisystem. Och det är Jonas Fransson som vi ska få träffa nu. Välkommen Jonas. Ja, tack så jättemycket. Och det är ju oerhört roligt att få göra lite reklam för den här kursen och vad vi gör. Man kan ju undra först då vad studenter på energisystem sysslar med. Och det handlar ju om, skulle jag säga, energifrågor på en systemnivå. Och det kan betyda en väldig massa olika saker. Men det jag skulle säga, så att säga, och det är inte negativt, men de är sällan experter på specifika applikationer och komponenter i ett system. Snarare kan man se ett helhetsperspektiv på saker och ting. Och det är deras expertis. Arbeten. Jag vill ju gärna att de ska få projektarbeten för sina uppsatser. Och arbeten som kan vara relevanta kan man se här då, på den här listan. Och det här är ett axplock av saker och ting som de har gjort under tidigare år sedan jag var involverad 2014. Och det finns naturligtvis mer. Men det kan ju till exempel innebära att man tittar på energikonsumtion för en verksamhet i till exempel i en byggnad eller i ett större företagssammanhang också. Men mina studenter har gjort lite av varje här. Men jag kan också titta på vad som händer i en vårdcentral eller en skola eller en myndighet och sådär. Vart inkopplat på en hel del sådana. Vad tittar man på besparingsåtgärder? Det behöver ju inte ha direkt med energikonsumtionen att göra, men ändå att så säga, vad kan vi göra för att spara ner onödiga utsläpp som förvisso inte kostar mindre, men ändå vi slipper kanske värmeläckage och sådana saker som kan vara nog så påfrestande för medarbetaren i en miljö. Man kan tänka sig att man installerar smarta fönster i ventilationssystem och så vidare. Men sen så kommer man till de här större frågeställningarna också som vad gör det om vi har en lokal energiproduktion, hur distribuerar vi det i ett nät av byggnader, till exempel om man är ett företag eller om man är en bostadsrättsförening eller så här, eller om man har en energiproduktion som man vill få ut på det stora elnätet av något slag, eller värmenätet för den delen också. Men och det här kan ju vara då inte odlisteceller utan solceller eller solfångare, eller det kan ju vara vindkraft och geotermisk värme också. Det finns ju en hel flod av olika saker man kan producera energi med. Och det här frågeställningen som de mer än gärna sysselsätter sig med. Det som vi har från vår sida byggt upp den här kursen på, det är ju att de här arbetena utförs i grupper, och rätt stora grupper där man är 6, 7 eller 8 medarbetare. Vilket är meningen att de då ska träna på vad betyder det att ha en projektledare i en grupp.
Och vad betyder det att vi måste utföra någonting i en parallell struktur till exempel? Och vad betyder det att vi måste dokumentera saker och ting? Kan vi inte bara hålla allting i huvudet? Nej, det visar sig att om så här många människor arbetar tillsammans så går det ju inte att hålla allting i huvudet. Alla kan ju inte kunna allting. Så då måste det dokumenteras för kvalitetssäkring, för att kunna gå tillbaka, felsökning och så vidare. Och så vidare. Men det är ju på samma gång då ett krav gentemot uppdragsgivare att det här måste vara ett uppdrag som är tillräckligt stort, i storleksordningen 100 högskolepoäng, för att det ska kunna sysselsätta alla de här 6, 7, 8 stycken under en halv termin. Så det får ju inte vara ett litet pluttigt projekt, men det brukar sällan vara problem med att de är för små, snarare att de är för stora. Det vi också säger, och det är viktigt att komma ihåg, att våra resultat är inriktade på tekniska lösningar. Medan det här ekonomiska, juridiska, miljömässiga, det är faktiskt underordnat. För att de här ska bli ingenjörer i första hand och det är energisystem i första hand. Det finns alla typer av aspekter som är viktiga, men det är faktiskt tekniken de ska fokusera på i den här delen av sin utbildning. Sen så tycker vi gärna, jag gärna, att projektidéer som är vaga är bra, så länge de är målorienterade. Så länge man vet vad man vill uppnå, så spelar det inte så stor roll om man inte vet hur man vill uppnå det. För att det är viktigt också att studenterna får en chans att skapa sin egen bild av vad de vill göra. Och är det så att ni har projektidéer, så behöver jag dem senast 15 februari för att kunna fördela dem på studenter. Och sen svarar jag mer gärna på frågor senare. Tack så mycket för mig. Sådär, fantastiskt bra. Tusen tack, Jonas. Teknisk fysik är nästa kurs som kommer upp och det är Martin Sjödin som är kursansvarig där. Välkommen, Martin. Ja. Ser ni vad jag delar? Ja. Bra. Ja, som sagt, självständigt arbete teknisk fysik. Jag är kursansvarig för den. Jag tänkte gå väldigt kort igenom hur den är upplagd, själva kursen. Kursen börjar den 23 mars i år, eller nästa år. Och vi har delat in kursen i tre stycken sjok tidsmässigt. Vi inleder med en projektplanering där vi hjälper studenterna att arbeta i projekt, hur man arbetar i projekt. Därefter så har vi en genomförande del av projektet som, beroende på hur lång tid projektplanering tar, rör sig om 6-7 veckor, och redovisningen är då en vecka på slutet som vi har lagt in. De behöver förbereda sin presentation i princip. Studentgrupperna består av 1-4 studenter och de kan då jobba upp till med era projekt, 6-7 veckor. Så ni är alltså 4 studenter som kan jobba 6-7 veckor för att lösa era problem. Om ni är intresserade av en teknisk fysikstudent eller har projekt som relaterar till det området. Ytterligare roller som vi har utöver studentgruppen är en projektmentor, en handledare och examinatorer. Projektmentorn följer med hela projektet. Den tillsätts från oss beroende på vilket projekt som studentgruppen ska lösa. Och projektmentorn hjälper till genom hela projektet med att planera upp projektet. Så har ni en projektidé så behöver ni inte ha ett färdigt projekt, utan vi ägnar tillsammans med projektmentorn så ägnar studentgruppen första tiden på projektet med att planera upp, definiera upp vilka delmål, vad är det som ska lösas tillsammans med er. Så att vi definierar upp vart vi faktiskt vill komma under de här 10 veckorna totalt. Efter det att projektet har definierats med projektmål och milstolpar, så följer även projektmentorn med genom genomförande delen av projektet och följer upp så att milstolparna nås och så vidare.
och hjälper även till att rodda med att hitta expertis inom universitetet om vi måste ta in expertis utöver det som företaget kan bidra med. Det vi vill från företagets sida eller från uppdragsgivarens sida är att det finns en handledare som kan hjälpa studenterna med projektspecifika frågor genom genomförandedelen av projektet och även att med definiera upp vad projektet faktiskt handlar om i början av projektet. Om vi då tittar vad vi får för vad ni har för typer av projekt som vad studenterna bär med sig i för termer av bakgrundskunskaper, så har de en ganska bred bakgrund. De är ju civilingenjörer i teknisk fysik och då är det tredje året. De har gått igenom lite matematik, programmering, beräkningsvetenskap, reglerteknik, verkstadsteknik och prototypframställning. De har teoretisk och tillämpad mekanik och de har elektronik och magnetism i ryggen. Så det är det som studenterna bär med sig till kursen. Om vi ser vilka typer av projekt som vi godkänner, så ska det projekten ska ju täcka 10 veckors heltidsstudier för hur stor gruppen nu är. Utöver det så ska det ha teknisk relevans. Men därifrån så står det studentgruppen ganska fritt att välja projekt. Jag har 4 exempel här på en minor field study där man har använt i samarbete med Solvatten för att rena vatten. De åkte ner till Kenya med hjälp av UV-instrålning ska man rena vatten, vad det är tänkt. Också en student som prospekterade möjligheten att sätta solceller på Kungliga slottet i Stockholm. Apputveckling är mycket vanlig, populärt att syssla med. Och man kan även arbeta med prototypframställning som är vanliga typer av projekt i självständiga arbeten. Om ni har projekt som skulle vara intressanta för oss så tar jag jättegärna emot sådana. Jag har skickat ut teknisk fysikstudenterna redan nu. Så de är ute och letar sina projekt. De bästa studenterna har redan börjat leta. Ju längre fram man kommer i tiden, så ju senare projekten kommer in, desto mindre välplanerade studenter tenderar man att få. Så är ni intresserade av de absolut mest motiverade studenterna eller mest planerade studenterna, så kontakta mig på en gång så ska vi se om vi kan hitta studentgrupper som kan lösa era projekt. Tack, det var allt jag hade. Tusen tack, Martin. Nu har vi 2 kurser kvar. Om du slutar och dela skärm, Martin, ska vi se. Sådär. Kanon, tusen tack. Nu har vi 2 kurser kvar och båda handlar om elektroteknik. Den ena är för civilingenjörerna i självständigt arbete och den andra är för våra högskoleingenjörer som gör examensarbete. Vi startar upp med civilingenjörerna som gör ett självständigt arbete och det är Mats Ekberg som är kursansvarig där och kommer att presentera. Välkommen Mats. Tack. Vi ser, då tar jag och lånar skärmen här. Nej, vi väntar med det förresten här. Ja, Mats Ekberg heter jag alltså. Jag är kursansvarig på avdelningen för elektricitetslära. Och jag har jobbat med den här kursen i 2 år. Mycket givande och spännande kurs måste jag säga. Jag har gjort det lätt för mig. Ibland måste man göra det. Och jag har inte skrivit specifika overheader utan jag får använda mig av kursplanen för självständigt arbete i elektroteknik istället. Ser ni alla? Det gör vi. Gör ni? Bra. Så här har vi formulerat saker och ting. Och låt mig säga bara först introduktion till studenternas bakgrund. Och vår avdelnings önskemål är att projekten ska ha företagsanknytning. Det känns väldigt, väldigt viktigt. Det ska vara. Det ska ge studenterna en smak av hur det är att jobba i företag. Och bakgrunden är
mycket, mycket bred. Den täcker alltså elektroteknik i sin bredaste mening. Från signaler och system, datorstyrning, elkraft, vindkraft, solenergi, kraftelektronik, växelriktad teknik och så vidare. Det finns väldigt, väldigt stor bredd på de killar och tjejer som läser den här kursen. De går alltså i trean, elektroteknik 3. Och precis som alla andra kurser här, ges under våren, sista 8 veckorna. I hur det går till? Ja, min plan är och har varit. Studenterna ska naturligtvis hitta ett projekt med eller utan min hjälp. Göra en målbeskrivning, finna avgränsningar, göra en riktig tidplan med Gantt-schema och börja jobba. Och inse att en plan höll inte längre än att vi just hade avslutat den, utan vi måste göra om. Och det här är kursupplägget, följde väldigt, väldigt väl det som Martin Sjövin presenterade nyss. Planering 1-2 veckor, genomför projektet under 6-7 veckor. Och därefter är det rapportering och muntlig framställning. Vad uppdragsgivaren kan förvänta sig att få av samarbetet? Ja, vi ska vara medvetna om att det här inte är färdiga civilingenjörer, men de brukar vara riktigt, riktigt duktiga. Ni kan förvänta er att få en grundlig genomlysning av ett specifikt avgränsat område, en uppgift inom det breda området elektroteknik. Och det brukar bli väldigt, väldigt bra det här. Vad som krävs av uppdragsgivaren, projektgivaren, i första hand engagemang. Teknologerna behöver er för att kunna komma ut och göra den här projektkursen på ett företag. Så det behövs någon som engagerar sig hos företag eller myndighet. Och som kan, jag kommer att engagera mig från Ångströms sida, men ni kommer att behöva vara engagerade från er sida. Det är väl egentligen det som jag vill säga. Engagemang. Ni får en grundlig genomlysning. Jag tar väldigt mycket gärna emot projektförslag från utifrån. Och eftersom jag inte har gjort någon slide med namn och mejladress, så får det gå via Studentkraft och Lina, antar jag. Det var allt jag hade att säga. Tusen tack. Ja, din kurs ligger ju uppe på studentkraft.se. Så att flera av de kurser, ska vi se om du slutar att dela, Mats? Ja, jag odelar. Ska vi se. Där. Jo, många av de här kurserna som vi har på presenterade för oss idag finns också nu upplagda på studentkraft.se. De som inte gör det, kontaktar man kursansvarig. Och som jag nämnde tidigare, så kommer jag att dela all information, kontaktinformation med er. Då är det dags för den första för våra högskoleingenjörer och examensarbete. Och det är Johan Abrahamsson som är kursansvarig där. Välkommen Johan. Tack så mycket. Hörs jag bra? Du hörs fint. Jättebra. Då tar jag över skärmen. Här ska vi se. Så gör vi. Jag har faktiskt gjort en liten presentation på min del då. Så som sagt, det här är då ett exjobb. Så, jag ska presentera. Jag är alltså då koordinator och examinator för exjobben för högskoleingenjörsprogrammet i elektroteknik. Och det här tangerar ju ganska mycket det som Mats just nämnde. Jag ska förklara lite bättre. Men bara en snabb översikt över programmet då. Vi har ungefär 40 antagna studenter per år. Ganska konstant söktryck, det är ungefär 15-20% antas. Programmet har nu fått några år på nacken, sedan 2008 har det funnits. Och upplägget är alltså ett treårigt program, ett högskoleingenjörsprogram i elektroteknik. Som i princip har tre stycken parallella spår, eller liksom vägar inuti sig. Eller liksom kurser, om man säger så. Vi har elektroteori, där de lär sig teoretiskt om elektromagnetism, elektroteknik, reglerteknik, elnätet, förnybar energi och så vidare. En praktisk del där de får
liksom bygga saker och träna på liksom det mer praktiska, det vi, som inkluderar exempelvis elektrisk framdrivning, robotik, mät- och styrsystem. Och sen då en del av kurserna som är baskunskaper, matematik, mekanik, IT, programmering, ekonomi exempelvis. De två första åren på programmet samläses till stor del med civilingenjörer. Ja. Hallå, hörs jag fortfarande? Ja, vi hör dig. Jag ska se att du... Där, jag tror du kan prata, Johan. Vi hörde fram till samtal. Hallå, hallå, hörs jag? Japp, du hörs. Ingenting. Jo, vi hör dig. Ska vi se. Okay. Mina hörlurar fick slut på batterier. Ja. Jag kör på ändå. Jag hoppas jag hör inte er, men jag hoppas ni hör mig. då ska vi se. Ja, precis. Och då, i slutet på årskurs på år tre så har vi då det här examensarbetet i elektroteknik som är på 15 HP. Årskurs 3, där har studenterna mer specialiserade kurser, kraftelektronik, mätteknik och sensorer, så lite mer arbetsförberedande kurser. Och examensarbetet då, som jag skulle presentera här, är 15 HP, det vill säga 10 veckors heltidsarbete. Startar i mars varje år ungefär, men studenterna börjar leta redan vid årsskiftet. Så det är definitivt läge redan nu att börja liksom kontakta mig då, om ni har ett bra projekt. Examensarbetet är en ganska uppstrukturerad kurs med officiella roller. Så vi har en handledare som sitter då på företaget som ansvarar framförallt, kan man säga, för det löpande arbetet. Att liksom studenten har möjlighet att utföra sitt projekt. På universitetet har vi ämnesgranskaren som ansvarar för den skriftliga rapporten och kursmålen, kursmålens uppfyllelse. Och vi försöker köra examensarbetet individuellt, men även i par är möjligt, och i undantagsfall har det till och med varit 3 studenter på samma projekt om det är väldigt stort. Och som tidigare sagt så är det viktigt att projektidéer ska vara målorienterade, kvantifierbara, inte nödvändigtvis helt färdig utvecklade så att säga, men den ska vara målorienterade. Exempel då på examensarbeten. Jag har tagit 3 stycken bara som utfördes i år då. Första, automatiserad testrigg för elektronikproduktion i samarbete med Syntronic AB i Gävle. Där studenterna tog fram en prototyp för att automatisera kvalitetskontroll i en elektronikproduktionslina helt enkelt. Så de gjorde en prototypframtagning som ni kan se, det är bilden längst upp till vänster. Det andra X-jobbet är automationsunderlag för stackning av de här jättestora transformatorerna i Ludvika tillsammans med ABB Power Grids. Det är mittenbilden där ni ser kärnan hos en sån transformator då, som håller på att läggas. Och det tredje exjobbet var undersökning av ECG-elektroder för brännskador i samarbete med Akademiska sjukhuset i Uppsala. Där en student undersökte ett flertal olika modeller och tillverkare av de här elektroderna med avseende på hur väl de fungerade under vissa specifika omständigheter. Så studenterna då, som kommer till exjobb, det är elektrostudenter med väldigt bred teoretisk och praktisk kunskap inom exempelvis elektromagnetism, elektrisk framdrivning, kraftelektronik, elnätet som helhet, robotik, ett brett spektra av kompetens. Och vill man komma i kontakt med dessa studenter så kan man förslagsvis kontakta mig, johan.abrahamsson@angstrom.u.se, så kan jag vidarebefordra ert exjobb till mer på rätt, med rätt kanal så att säga. Och nu ska jag se om jag ska... Så, det var nog allt. Nu tror jag tror att jag hör er också om ni pratar nu. Ja, vi ser om du hör oss nu. Funkar det? Hör du oss, Johan? Nej, då ska vi se. Eller kanske inte. I vilket fall, det var nog allt från min sida.
Tusen tack, Johan. Ska vi se om du slutar dela din skärm som han inte kan höra att jag ber honom om. Där, vart det gjort. Kanas. Vad bra. Tack alla kursansvariga som har presenterat era kurser och kommit gett en bild av vad det innebär att ha projektstudenter i sitt företag. Vi har en fråga här. Frågan är från Martin Kjellson. Det är, finns det några formella krav eller utbildningskrav på företagets handledare för projektarbete och eller examensarbete? Vad säger ni? Om ni vinkar lite så hoppas jag att jag kan kunna se er som kursansvariga. Ska vi se om vi har Björn Viktor kvar kanske? Om du kan ge någon reflektion på det? Jag har inga särskilda krav alls på det. Utan bara att komma. Det låter som om alla har samma åsikt som Björn här. Att det är inga speciella krav på den som är handledare ifrån företaget. Har vi några andra frågor så är ni välkomna att avmuta er och ställa frågor nu. Några minuter. Eller... Ja, Björn, varsågod. Ja, men jag är lite nyfiken på ett steg framåt överhuvudtaget är ju att försöka hitta liksom tvärdisciplinära team. Är det möjligt på något vis att kombinera studenter från era olika program för att försöka göra någon utmaningsdrivet projekt? Den är öppen för alla då. Ja. Har vi några exempel på sådana kurser som har gått nu? Så vi har studenter som tillhör teknisk fysik med materialvetenskap inriktning och kemiteknik. Så där, vi har haft projekt där vi kombinerar studenter från båda program. Just det. Tack. Ska vi se, Cecilia, kan du kommentera på det här lite? Ja, jag vet att det har förekommit. Bland annat har jag haft koppling mellan miljö, vatten och energisystem. Så att det förekommer ju. Det kanske inte är jättevanligt, men jag skulle säga, kommer det upp ett bra förslag så tar vi ju jättegärna emot det. Och då bollar vi mellan kursansvariga och ser hur vi löser det, skulle jag säga. Mm. Så jag skulle väl föreslå att inom Studentkraft finns Framtidens ingenjörer, finns en kurs där man kan komma in med ett öppet förslag och skriv gärna då att ni är intresserade av kompetens, studenter med kompetenser inom olika områden, så kan vi se vad vi kan göra. Jag ser att Björn Viktor vinkar. Ja, en aspekt på det här, det är ju att studenterna behöver verkligen komma ut och träffa folk som inte är som dem, så att säga. Så att jobba i ett projekt där man jobbar tillsammans med folk som inte är IT-ingenjörer utan till exempel läkare på Akis eller så. Det är supernyttigt. Så att även om ni inte är i IT-branschen så att säga så kan det ändå finnas ett bra IT-projekt. Mm. Så om ni sitter och funderar på att men det här verkar inte som om det är något för mitt företag eller där jag jobbar, så skicka in projektet och kom med förfrågan. Är vad jag förstår att du säger, Björn Viktor. Det kan finnas spännande vinklingar på det här även där man inte tror i det företaget att det kan vara så. Där studenterna kan bidra. Absolut. Ja, jag har haft uppe den här frågan för mina studenter om där företag just vill att man skriver under sekretessavtal. Det finns ett problem, åtminstone från min horisont med det här. För på ena sidan gör de ju faktiskt exjobbet under sin utbildning och det ska ju faktiskt publiceras offentligt. Men det finns ju ingenting som säger att de kan göra saker som är sekretessbelagda så länge det inte går ut över att de inte får ihop ett fullkomligt projekt som kan publiceras. Så att säga, då får man se till att avgränsa, det här kan ni inte publicera, men det är bra om du jobbar med det här kan ni däremot publicera. För att jag jobbar både med examensarbeten på molekylär bioteknik men också kursansvarig för självständigt arbete. Och just på examensarbeten till exempel så har vi ganska många sekretessavtal. Problemet med sekretessavtal när det gäller självständigt arbete, vilket i många fall är en projektkurs, det är att studenterna presenterar och opponerar för varandra. Och då kan det vara så att man kan ha till exempel ett avtal med företaget att
sånt, att det är viss information som studenterna får ta del av för att kunna genomföra projektet som de får skriva på avtal för, som då klassificeras som konfidentiell information, men som egentligen inte behövs i slutrapporten. Det behövs alltså för att kunna examineras på eller för att kunna presentera för andra studenter. Och då kan man lösa det så. Däremot att ha ren sekretess på ett arbete, på självständigt arbete där man kanske har mer kommunikation, det kan vara väldigt svårt. Sen kan man publicera med sekretess i DIVA. Man kan lägga in i DIVA även med sekretess, så det är inte ett problem. Däremot när du nämner patent. Berätta vad DIVA är, Lena. Ja, det är vår digitala plattform där vi publicerar studentrapporter. Men det kan man lägga in så att det inte syns utåt. Men jag reagerar här när det gäller patent. Förlåt. För att när det gäller patent, då gäller ju så att då får man egentligen inte ens presentera, alltså dels så kan man inte skicka saker i mail som tillhör de här patenten, om man nu ska vara noggrann, för att allt som inkommer till universitetet är offentlig handling. Man kan inte heller, så att jag menar, det blir svårt om studenterna ska läsa varandras arbeten. Man får heller inte presentera dem offentligt, det vill säga att, nu vet jag inte riktigt hur reglerna är längre för föreläsning, men i princip så är det ju så att föreläsningar tidigare har varit öppna, det vill säga att man kan inte presentera det här om man inte har en stängd redovisning till exempel. Så att just om det är en projektkurs där man har mycket återkoppling och så och presentationer, då är det väldigt svårt att hantera patent. Däremot för ett exjobb så är ju det lättare. Men när det gäller patent så bör man vara lite extra försiktig. Om det sen är ett vanligt sekretessavtal där det är kanske viss information som är sekretessbelagd, då kan man ofta ta hänsyn till det. Och likadant till exempel om företaget säger att ja, men vi vill att ni fördröjer den här publiceringen. Och då brukar jag deala mig till att okej, men vi fördröjer den 2 år, vilket innebär att den publiceras då ungefär samtidigt som de här studenterna tar examen. Vilket gör att de kan visa upp alla sina arbeten efter de här 5 åren. Tack Lena, nu är klockan 1. Hade du vill Johan, vill du säga något kort? Du får typ 10 sekunder, någonting sånt. Nej, det var egentligen bara lite samma sak som de tidigare sa. Jag hade precis ett sånt, och det är problematiskt för studenterna som inte kan visa upp sitt exjobb till arbetsgivare. Mm. Men det går nästan alltid att lösa med ett appendix eller sånt, där man stoppar in liksom. Ja, om det inte är superhemligt, liksom, hela konceptet. Så om jag summerar detta. Har ni någonting som är känsligt? Prata med våra kursansvariga för att hitta lösningar. Och att hitta vägar att forma projektet. Så att det kommer kunna bli en win-win. Både för företaget, för studenterna. Så att de kan bedriva sitt arbete. Som tur är så har vi en ny session imorgon. Klockan 12 kör vi igång. Och då har vi 7 stycken kurser som kommer in. Och det var miljövattenteknik, kemiteknik, materialvetenskap, molekylär bioteknik med Lena, medicinsk teknik, maskinteknik och byggteknik. Och det kommer också finnas en stund för frågor. Så ni är varmt välkomna alla imorgon klockan 12. Då återses vi och får fortsätta den här rafflande möjligheten att jobba med Uppsala studentkraft. Välkomna igen imorgon och tusen tack för idag.